Är lite för tätt in på kropp och då kommer spelvändningen till Engvall. Engvall rycker sig loss. Friläge 1-0 Göteborg. Oj vad det gick fort. I minut 2 Gustav Engvall slår till i en blixtrande kontring. Och vilken start för Göteborg, vilken start för Gustav Engvall. Under våren så såg han stundtals lite frustrerad ut. Han svajade spelmässigt. Han fick inte spela 90 minuter och så får han den här starten. Mottagningen blir perfekt. Han visar sin snabbhet. Och framförallt kylan i det där avslutet.